långt väck. Nej. Det är för långt väck. Knoker, det är som blöj och så där. Så förvalde, ja. Nej, knoker. Jo, det är blöj. Östvik. Inte Björk har blöj utast. Ja. Nej, inte Björk han kvitt. Nej. Jo, kvitt. Han har röra fällan. Ja, ta blöj utast där, jag knarrar röra fällan. Kan ni köra här? Nej. Jag ska För sätta på fri till där. Jag har bara tjej båtar här. Jag har bara tjej båtar här. Jag visst tampar ligger han. Han ligger inne. Så är 8. Ja. Ja. 5, 6, 7, 8, ja. Det är knarrafällare. Så det är knarrafällare. Ja. Ja. 8 båtar. Okej. Där strömmar du nu. Jag hörde mig nu. Ja, jag hörde. Jag har alltid vid börja bära nu. Tack så. Ja. Välkommen till kapprören här på Västansten och Sandavägen. Här är begynter att lägga jättebåtarna i Badnarören. Och här är det 8 båtar. Här är det 8 båtar. Näst kajen eller hela någon härliga tampar. Han är nummer 5. Ingebjörg är nummer 6. Örnen är nummer 7. Knoker är nummer 8. Firvaldur är nummer 9. Frekven är nummer 12. Hävörnen är nummer 11. Och gullörnen är nummer 12. Det är så att alla båtarna är kommer att ligga. Vi ligger här under Kiljalanden, bant ut av Näsagärnen. Och här är Näsakärre och innanför här har vi Näsahätterna. Och det är 500 meter målet. Och det ser ut som att det kanske inte för att gänga så långt till båtarna ligger. Och han som ligger närmast här till oppen till Gullörnen. Det är första rören här uppe. Jag har alltid att det är gamla örnen som platt jag vinna nästa i här Sandavägen. Näst timon ligger så hävörnen och så Frekven. Våra kommuner är ombåa av 4 båtar i rören. Örnen och Frekven, hävörnen och Gullörnen. Vinner 4 kommer så 2 ur havn, en av Tvöröre och en ur Höstvik. Nej, de måste halta av. Ja, nu säger jag klarar och tjejt och tar största av och tar tåg och alla gentarna här.
Allir 8 båtarna fara skumandi av sted. Så det takk for hur vi finner den bästa starten. Det kunde vi lykt til at det Frykven og Fyrvaldur som ligger fremst. Frykven og Fyrvaldur og Havørnen ligger fremst alt. Havørnen og Frykven hava munnen av Fyrvaldur og at han av teimen kommer så Gudlørnen og så båteren ur Høsvøk som heter Knuter. Innkjøpjør og Tampai. Her lukka som dukta sindra at ur her. Her dukta sindra og Ørnen kanskje eisne. Men hese suttje båtane hese fremstu. Her vilkjast ordentlig vel. Kanskje at det tvåra båtare som ligger fremst. Fyrvaldur halvt i høyt i jodden. Og nast Fyrvaldur Havørnen. Havørnen og Fyrvaldur tar tottast. Ai, nu gonger Fyrvaldur fra hinnebaun. Frykven og Havørnen og jauner. Frykven stinker stavnen framom. Og jeg halte at Havørnen lukka som hever lagt for nekva meg og i fyrstan. Der drakna jeg sindi nu. Svøragentnar en av postlångt fremst. Svøragentnar vi vermerskjumon av Fyrvaldur, der en av postlångt fremst, så der får helst å vinna atter i dag. Der får helst å vinna atter i dag. Vi tar rau 250 meter vid helt mål i rekve. Hvis jeg tar ikke der fra fremst av, så Fyrvaldur fremst, så kommer Frykven, så Ørnen, så Havørnen, så Innkjøpjørg, og Knuter, og ja, lukka meg ikke, Fyrvaldur nekk fremst. Fyrvaldur nekk fremst, vi koma til omholdt meter etter å rekva. Fyrvaldur tvær postlångt fremst. Og så kommer Frykven mest fremst. Frykven tok en gåans post nå. Og så det Ørnen. Ørnen ligger nærmest landen her. Og så halte jeg til Havørnen. Så halte jeg til Havørnen, og så Innkjøpjørg. Og så Knuter. Og aftast kommer Tampai. Aftast kommer Tampai. Atta halte jeg vær, det nøkkelunta. Men vi får da votta fra malen og akkurat på sted. Nei, nu kom en her. Hette Gudlørnen. Hette Gudlørnen som ligger her. Nu kom han av mal. Jeg har sikkert ikke feil der. Her var den røve vel, men Fyrvaldur røve knallande vel. Her kom han lengt fremst. Her var det lengt fremst. Tvær båtslångt der fremst. Vi færa nu at stima utdator, men jeg halte at dette var nøkkelunda til han. Dette var nøkkelunda til han. Vi får nok ikke fætra malen for å få at